Pip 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 p
God dagens. Hallå, neighbor. God dagens, gott folk. Det är torsdag. Och... sorry. Om man ska egentligen hålla för munnen har jag hört när man gäspar. Har jag hört att man ska... när man gäspar. Okej, gäspar gjorde jag. Man röstar på näsan. Hoppas ni har haft det bra. Och jag sätter den här så länge. Själv är jag trött som ett fucking anus. Som ett anus! Trött som ett anus. Och då menar jag att en anus var trött. Det är fråga Jonas Gardell. Det är till en plats. Jag får lov att skoja så. Oh my god alltså. Stampe testar. Och idag, kära gott folk, jag har ännu en wake up. Har ni inte sett den andra videon, rekommenderar jag att se. Jag var väldigt förtjust i den. Detta är då en homie life in balance, energizing och revitalizing passica mango, wake up your beautiful energy, MSM, biotin, vitamin C, zinc, reishi, green coffee beans, blablabla. Det rätt, här där står olika på alla. På den förra var det sån här le, men här står också le. Här står lite andra grejer, okej. Okay. Get 8 hours of sleep every night. Ja, kanske. Med eget sovrum. Och att jag skulle börja typ 10. Do stuff that makes you happy. Så är det. Det är jätteviktigt. Jätteviktigt att göra saker som gör dig glad. Set up a new goal and achieve it. Har jag ett nytt på gång som jag tänker berätta nu. Smile to random stranger. Ja, men det är alltid kul. Problemet är att när du är i Malmö och läser sig till... Vad ska du göra? Och glöder på en led och följer du väg eller vad fan är med det? Tjejerna... stirra och killarna stirra om du skulle le åt dem. Du kan le åt barnen. Och du kan le åt en hund. Pensionär kanske, men hon tror du ska sno hennes väska. Så därför gör något snällt för någon. Do something nice for någon. Men det försöker jag. I alla fall, det står massa jävla blablabla. Vi gör så här att vi... Det står i alla fall med smak och paska. Men jag läste in det. Okej, men ska vi knäcka den? Knäcka den? Ska vi knäcka den? Oh, vad frukt den luktar. Jaja. Så som det luktar när man köper sån persiko eller sockerlag. Så i burk man öppnar. Klart man öppnar. Men ni fattar. Persiko i söt, sockerlag. Sötlag, vad det nu heter. Lite sensuellt är det ändå. Tycker ni det är störigt? Då får ni säga till. Slåta göra det. Men jag tycker det är lite sensuellt. Lite roligt. Vem fan ska stirra? Vem fan har bråttom? Då kan ni ju se en video om någon som springer 100 meter. Jag kan också springa 100 meter.
på tiden det tar för de andra att springa ett maraton. Den luktar precis som sån sockerlag. Cheers mate! Nästa rovia! Skål! Det var knakar. Det var det som knakar. Alltså, vad är detta för bolag alltså? Alltså jag måste säga, och det är inget betalt samarbete. Jag får ingenting för att säga det här liksom. Otroligt, otroligt fräscha drickor. Alltså på riktigt. Wake up. Homie, life in balance. Alltså de är jättefräscha. Den är jättefräsch. Den förra var också jättefräsch. Måste få dem på hela paletten. Väl fyllig smak. Nästan så att det blir lite nästan för sötsliskigt. Inte riktigt, men nästan. Så som det är ibland när man har de här persikorna. Och så en liten bit av dem är ibland lite så lite hårdare, lite trådigare. För det mesta är så man skär lätt. Och så är det alltid en liten bit som är lite så lite hårdare. Smaka på mig lite om den. Ja. Länge sedan att persikor i sockerlag. När jag växte upp så brukar min mamma köpa det. Och så brukar hon köpa sån här fruktcocktail. Så alla puttar bort det där röda bäret. Vilket jag aldrig någonsin förstod. Bigarå tror jag det heter. Vilket jag aldrig någonsin förstod. Det var typ en i en sån stor bok. Man kan köra stor bok. Och så vet jag så slog hon upp den här drickan som var i boken. Lika mycket i varje glas. Så att alla barn, vi är jättemånga barn, men vi var inte så många som var små barn samtidigt. Så att alla fick lika mycket. Och så vaniljglass. Klassisk vaniljglass. Åse tror jag det var. Åse-märket. De här halvliter som var jättevanliga. Nu, idag finns det ju... Alltså, fy vad jag känner mig gammal ibland när jag snackar om sånt. Men alltså jag vill minnas det fanns typ, det var Big Pack kom och då hade de träsmak. Vanilj och träsmak fanns. Träsmak är då vanilj, yoghurt, choklad. Och glassbilen. Det var inte så stort utbud men det fanns. Så de annars fanns det ju rätt mycket glass men det var sån lös som man köpte ute. Det fanns inte så mycket att köpa för. Och så köpte vi rätt mycket sådär här, sådär, så du fryser själv. Så typ som saft i plast och så klippte man av toppen och så. Det är lite walk down memory lane. Den här var en spännande dricka. Homie, life in balance. Så ser den ut. Ica Maxi. Vad jag gav vet jag inte, skulle gissa typ 20 spänn. Nej men den var trevlig. Den var absolut trevlig. Sorry jag drog upp på tiden. Ibland hade det varit roligt om man hade haft sån här. Fan jag måste nu nästan köra. Tycker ni jag ska köra live? Det hade ändå varit kul. Det hade varit kul att köra live då och då. Och så kan liksom folk. Kan man liksom kommunicera i realtid med folk. Ja, sorry, drog upp på tiden, man snöar iväg. Kanske man kan köra live stories. Det här var ett sjukt roligt och massa olika saker. Men det här... Jo, shit, jag glömde betygsätta den. Gode, shit, förlåt. Jag hade blivit...
alltså jag ska vara snäll och inte stanna, gubbe. Jag ska ändå vara hård. Alltså den här var svår. Jag ska vara generös. Den får 4. Till en lilla väg. Den får 4 smällar. Inga jättesmällar. 4 mini-kina. Pang, pang. Pang, pang. Men dock en 4. En svag 4. Absolut. Ja, det var en trevlig dricka. Jag tackar för visat intresse. Och så varje gång jag ska lägga på så vill jag köra så som här. Jag vet inte vad det heter. Så får du så jävla bra. Men det vill jag inte säga. Men jag gillar att han avslutar. Ben Mitkos heter han, just Ben Mitkos. Men jag avslutar hellre med någon sån här mongo-min.